Hur känns det? Ja, det känns bra. Jag tror vi vinner. Det är jämnt där, men jag vet inte. Jag bidrar inte så mycket. Vi har några andra lag som är rätt så bra. 4-4 just nu. Vad ska ni göra för att ta det här då? Jag vet inte. Jag tycker det har varit bättre hela tiden, men det är jämnt. Nu är det farligt här istället. Det är kul att vi har delat upp två jämna lag i alla fall, så det är roligt bara. Du heter ute. Lite ruffar och gruffar så finns det fort det finns läge. Ja, jag vet inte. Man blir het. Man vill vinna ute, så vi får se. Nu ramlar det in ett mål i baken där och bara några minuter kvar. Så det blir lite tufft där. Får ut och sätta in nu. Ja, så gör det. Ja, seger med 6-5 till det gröna laget. Vad grundlade den här segern? Ja, det var en hård arbetsinsats. Tränarna hade delat upp lagen. Så trodde de skulle få en liten favör. Men vi var tvungna att kriga där. Så. Skönt att lagsegern gav vinsten. Så ni visade tränarna lite vart skåpet skulle stå där, kan man säga det? Ja, det var skönt. De hade inte Patrik riktigt koll på icing heller och sådana där grejer. Så det, de var ju lite sura på domaren, men så är det inte reglerna riktigt. Kan, där de finns där i huvudet. Just en sån här grej då, att ta ett fotbollslag och spela ishockey så här innan säsongen drar igång. Hur, är det en bra grej att göra? Ja, det är ju jättekul här att få mätas lite grann här och få svetsa samma grupp. Men vi ska ju ha en hel kul här idag också då, så det kommer bli himla kul. Det var väl synd att några inte vågar ställa upp där. Rennie har varit nervös för det här nu, så nu hade han ont i knät så fick han vara coach istället. Och George också från Värnamo som inte heller riktigt vågar vara med, men de får väl komma med nästa gång. Ni har ju lite nya ansikten i truppen. Kommer ni få upp det här tror du till slut? Ja, det hoppas jag. Vi har ju tappat nästan halva truppen om man ser på förra året. Och det tar lite tid att spela upp, för förmodligen så kommer det göra det. Och man får ju ha tålamod med det, men jag tror det kommer bli bra i slutändan här. Du har ju varit med några säsonger som sagt i Degerfors. Får du ta extra ansvar så här då när man ska svetsa samma gruppen tycker du? Ja, det är klart, man får kanske tänka lite mer och se till att alla kommer in. Det är ju en ny grupp som ska skapas, att vi hittar våra roller snabbt i laget här. Och det får man tänka på, men annars är det att försöka bara vara sig själv så mycket som möjligt. Så hoppas jag det räcker. Ja, tung förlust eller ska man säga det? Ja, det var jämnt i alla fall, så jag trodde vi skulle vinna. Men de lyckades göra mål på slutet där, så det var tungt. Vad var det ni saknade som gjorde att ni inte kunde dra det längsta strået i den här matchen? Jag vet inte, det är svårt att analysera kan jag säga. De hade väl lite mer flyt kan man säga. Jag tycker väl vi hade lite mer av spelet, men så är det. Det är tungt att förlora. Solberg sa att det var du som fixade lagen, att du trodde att ni skulle dra fördel av det, men det blev raka motsatsen. Ja, vi fixade lagen gjorde vi, men vi försöker dela upp så jämnt som möjligt. Det är roligast och det blev ju jämnt också, men kanske var något fel där vi gjorde, men vi får lära oss av det och rätta till det nästa år så vi kanske får någon mer bra på vårt lag. Det kommer så att ni återvänder till Löfbergs här innan den riktiga fotbollssäsongen drar igång. Vi börjar med det varje år och det är väldigt uppskattat. Det är kul och liksom vi får en hel dag och får lite teambildning och få upp gruppen lite grann. Så det är uppskattat av både spelare och ledare, så vi kommer säkerligen fortsätta med det här framöver också.